Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag är jag här med en temuhal. Jag har aldrig gjort en temuhal innan. Men det här började med typ att jag skulle beställa någon grej. Och då blev det att jag hittade massa mer grejer. Och så tänkte jag att nej, men vi kör en stor temuhal. Och många av de här grejerna är även saker som jag tänkte att man hade kunnat testa sen i en annan video. För att vi har sjukt mycket grejer. Så att jag kommer inte hinna med att både visa upp och testa i den här videon. Så att ni får gärna gilla den här videon och kommentera ifall ni vill att jag sen gör en del två på det här. Där jag testar de här grejerna. Kanske inte alla, men de grejerna som är värda att testa i en video liksom. Så ja, gilla, kommentera i så fall. Jag har beställt 4 stycken paket. Det här var typ ett tag sedan nu alla kom fram. Först, alltså det första paketet kom först säkert alltså 2 månader sedan eller någonting tror jag. Och sen har jag bara inte hunnit filma förrän ikväll. Ja, vi hoppar rakt in i den första påsen. Då har vi den här. Jag minns dock inte vilken ordning jag har beställt de här grejerna i. Så vi bara kör. Okej, vi börjar med en av de grejerna jag är mest taggad på. Och det här var en av de grejerna som jag var anledningen till att jag ens beställde från Temu. Och det här är ett väskstativ. Eller såhär väskstöd. För att om ni vet så har jag ju en hylla inne i mitt sovrum med mina väskor. Och vissa av de väskorna, de står inte så fint för att de är liksom helt ihopsjunkna typ. Och då vill jag ha såna här stöd som de står på i butiken. Så att nu har jag beställt 1. Och om det här funkar och liksom blir bra så tänkte jag beställa flera såna här. Och det här är i guld. Det fanns i typ såhär silver och grått. Och svart typ och såna grejer. Men jag kände att guld, jag gillar ju guld. Alltså jag vet inte fan hur man ska få fast den här. Jag skulle ju kanske inte göra det här i den här videon egentligen. Utan jag tänkte väl att jag sen gör en separat video när jag testar de här grejerna. Men den här kanske inte är så kul att så här, testa den här videon. Okej. Okay. Nice, så här har vi den. Vi gör så att, och man kan även då höja den ifall man vill ha den högre så den kan bli jättehög. Jag springer och hämtar en väska bara så testar vi. Och här har vi då ett exempel på en väska som inte kan stå upp av sig själv. Oj då, nu var den lite för låg. Men åh, det här, yes! Alltså oh my god. Yes! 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 Kolla, nu kan den stå så! Alltså, gud, jag är så jävla nöjd. Och jag gör så att jag lägger in priserna på skärmen. Men allting det här är ju fruktansvärt billigt. Okej, här har vi någonting. Ja, det här är en sak som är riktigt, riktigt bra att ha. Tvättservetter till mobilen. Alkoholpads. Och de här kostade verkligen några kronor. Bara så att man kan torka mobilen, för jag tycker det är så äckligt att mobilen är så äcklig. Så att då gillar jag att ha såna här som man kan rengöra skärmen med. Eller hela mobilen typ. Så ja. Sen har vi ett litet paket här. Med någonting. Åh! Ja, okej. Det här är en skrapa. En frostskrapa till frysen. Så man kan så skrapa bort. För att min frys blir så här väldigt mycket så här, alltså frost, typ is liksom på väggarna. Så att det gör att jag ibland inte ens kan stänga mina lådor. Eller typ att det gnisslar och är jättetrögt att stänga mina lådor. Så då har jag köpt en sån här. Men ska den verkligen vara blå? Nej, det här är plast. Okej, men jag orkar inte ta bort den nu. Det är i alla fall en sån här som man kan skrapa bort frost. Jag har beställt, det här är ett cigarettpaket. Med ett J på och så står det Josefin. Jag röker ju inte till vardags, men jag feströker ju typ och sånt där. Men ingenting att jag vill rekommendera. Rökning är äckligt och det dödar. Sen har vi någonting här. What the fuck is this? Alltså jag är typ glömt bort vad det jag köpt. What? Det här är ansiktshårborttagning. Ja, så den här ska ta bort hår. Den här tycker jag att vi testar i del 2 då i så fall. Och det här är kul. Det här är Eyebrow Shaping and Lips Hair Removal Kit. Läpphår. Okej, det måste minnas här va. Här får man med en liten borste. Det här är wax då. Okej, det här är Post Wax Care. I don't know. Och det här är I don't know. Det var det man fick med. Så att ja, vi skulle väl kunna testa det här då i del 2 ifall ni vill det. Ni kan gärna kommentera också typ vad ni är mest taggade på att se mig testa. Så att jag vet, liksom kan prioritera och sånt. Men ja, den då. Sen har vi någonting här.
Okej, jag vet inte vad det här är riktigt. Det ser ut som att det här är klister och att det här typ ska sitta på en vägg. Men vad är då det här? What? Alltså jag är så förvirrad. Ja, just det. Det här är någonting man sätter på dörrhandtaget så att ingen kan komma in. Typ om man är på ett hotell till exempel. Jag kan lägga in bild hur man kan göra så att ja, det blir som ett extra lås på dörren som man kan ta med sig ifall man känner sig typ otrygg eller någonting. Det är ju faktiskt skitbra. Så den här kan vi också testa om den liksom funkar och sånt. Vi har en necessär. Alltså jag är så svettig. Jag har typ nästan velat gå och ta på mig ett linne eller någonting. För det här är, jag kommer fan få svettfläckar. Här har vi då en necessär. Jag gillar necessärer. Jag hoppas att den här är rolig inuti. Det måste den vara för att annars skulle jag inte köpa den. Ja, haha, såklart, okej. Men va, jag trodde att den skulle sitta fast i. Ja, den här necessären kommer då med, den har lite sådana fack där. Sen kommer den med en sån här borstgrej så att man kan ha sminkborstar. Det tillkommer någon annan sån liten sak. Här är också någonting som man kan organisera upp det lite. Ja, jag vet inte, men ja, men den här var ju ändå trevlig. Vi har, what the fuck? Är det här? Ja. Det här är en sån här alltså sköljningsgrej. Så att man tar och sprutar in vatten i näsan för att typ skölja näsan. Och jag har aldrig gjort det förut. Men jag hade så gärna velat testa det. Så att det ska vi också testa i nästa video i så fall. Vi har en fotfil. Jag tänkte testa den. Eller vi behöver inte typ testa. Ska man testa, ska vi verkligen testa den i videon också? Jo, men det kan jag väl göra. Men det känns lite så här, folk har ju fotfetisch och sånt. Så att jag vill typ inte göra det gratis. Så att jag kommer nog inte testa den här i nästa video, tyvärr. Men i alla fall en fotfil. Vi har, what the fuck är det här? Det är vax stripes. Så man kan vaxa. Någonstans. Jag vet inte vad jag tänkte ha dem till. Det var mycket vaxgrejer jag köpte. Vad har jag tänkt vaxa med de här? De är ju skitsmå. Vad fan har jag köpt det här för? Det här är en grej som man typ kan ha i köket. För att under min till exempel spis så är det, det fastnar liksom typ smuts. Och då tänkte jag att man kan ta den här och skrapa med för att göra det lite rent och sånt. Ja, det här är en grej som man sätter på toalettlocket så att man lyfter, alltså istället för att då slippa ta i toalettlocket, om man lyfter på toalettlocket så kan man ta i den här istället. Men det spelar ju, det blir inte så mindre äckligt för att om då folk istället slutar ta i toalettlocket så börjar ju folk ändå ta i den här, så då blir den här lika äcklig som toalettlocket. Så att det finns ju ingen mening med det typ egentligen, eller? Men i alla fall så tyckte jag att det var lite kul. Så att jag köpte den. Vad är det här då? Oj! What? Ja. Just det, okej. Okay. Det är ett J. Så det är en i vit. Och en i rosa. Och sen är det små kedjor. Och det här är ju typ som... Alltså jag tror att man kan hänga. Alltså på saker. Jag vet inte vad jag hade tänkt att hålla mig till. Jag tror att man kan typ så här hänga på väskor. Eller typ att jag tänkte att jag skulle hänga på nyckelringen eller Millys koppel eller något sånt här. Tror jag att tanken var. Okej, vi har kommit in på påse nummer 2. Här har vi en askkopp. För att min är så tråkig och äcklig, min askkopp jag har. Ute på min balkong. Så tar vi den. Tada! Det är en elefant. Man kan stänga så. Så. Mm-hmm. Så att den är väldigt, väldigt nöjd. Det här är typ tejp. Bar eller klister som man sätter under mattor för att mattorna ska ligga på plats. Så den här kommer jag inte riktigt öppna eller så nu. Men ja, kanske jättetråkigt, men den i alla fall. Vi har, ja, det här är en väskvåg. Så att man sätter liksom fast den här på sin typ resväska och så lyfter man den och så står det hur mycket den väger. Och det är jättebra att ha när man ska packa inför resor och sånt. När det finns liksom en begränsning på hur mycket den väskan får väga. För att en annan gång så vägde jag ju mig på vågen, så att jag väger mig först och sen väger jag mig med väskan. Men så räknade jag helt fel, så att i sista sekund började jag slänga ur massa packning. För att jag hade packat alldeles för mycket för att jag trodde att jag vägde mer än vad jag gjorde, typ sådana grejer. Så att i alla fall det blev kaos. Så den här är bättre, mycket bättre att ta. Vi har en BH, en sån här
alltså som man sätter utan, som inte har några band, alltså. Ja. Jag använder aldrig BH, men det har ändå varit några gånger nu där jag känner att jag hade velat ha alltså typ nipple covers eller något, men det är inte alltid nice att bara ha nipple covers, ibland vill man liksom ha något sånt här. Så en sån köpte jag. Det här är lock till burkar, alltså drickor. Om jag dricker en cola till exempel, så, och så vill jag inte att den ska bli avslagen eller något, det kanske den blir ändå, men lite mindre avslagen i alla fall, så kan man sätta på ett sånt lock. Men det känns som att är inte den här för stor, för det känns som att det här är till de gamla kolaburkarna. Men vi testar, vänta jag hämtar den nu på en gång. Alltså den funkar ju, men den ligger ju verkligen bara på. Men vi hade ju kunnat göra det då i nästa video, att jag testar att öppna en cola, dricka precis lika mycket ur den. Eller bara öppna en cola, ja, två kolor. Och så lägger jag på lock på den ena och inte lock på den andra. Och sen väntar jag typ en timme och så ser jag skillnaden på dem eller något. Jag tror att det här är, jag har ingen aning faktiskt, jag måste kolla. Tungskrapa. Fantastiskt. Ja, oh my god, det här är ändå lite kul. Det är en liten liksom nål här. Så, och det är ifall man till exempel har kläder som man vill att den ska gå in lite mer i midjan. Då klämmer man fast den där för att den ska gå in mer i midjan till exempel, fattar ni? Jag kan lägga in någon bild också. Ja, för annars brukar jag typ fixa med gem och sånt. Men det här är lite finare, då får man en liten så här pärla. Gem brukar jag inte alls fixa med. Jag menar säkerhetsnål. Mm. Vi har ännu fler såna här små lock. Men det här är då till glasflaskor. Nej, alltså, va? Jo, det här måste ju vara till sån här, alltså en colaflaska som är i glas typ. Eller en ölflaska då, eller liksom något sånt. Eller en ciderflaska. Precis, just det. Haha, precis, det var det jag tänkte att ha den till. Till typ cider eller öl eller något. Här har vi något som jag inte vet vad det här är. Jag måste kolla. Ja, ja, ja! Oh my god, okej. Okay. Det här, hörni, är hälskydd typ. För jag kan ofta få skoskav om jag till exempel har nya skor. Och då är det här någonting man kan lägga i skorna för att liksom, det blir, ska bli mjukare och typ sånt här. Så att man kan gå in i skorna och sånt till exempel. Det här ska bli spännande att testa och se. Både jag och min kamera blev överhettad så att jag var tvungen att byta till ett linne. För att alltså, jag höll verkligen på att dö och min kamera dog. Så ja, men vi fortsätter. Här har vi en fake piercing. Jag vet inte om man kan ha det till olika. Men jag tänkte ha så här till min läpp. Att sätta mitten på nere läppen. För att jag tycker att det är så fint. Men jag vill inte ha en riktig sån. Så att då köpte jag en fake. Och så tänkte man kan ju se om man passar i det och sånt. Men jag har läppstift så på mig. Så jag ska inte testa den här nu. Utan den här kan vi testa i nästa video. Nu har vi någonting jättekonstigt. Så jag måste kolla på det här är alltså. Det här är alltså till örat. Typ så för att rensa öronen. Så att den kommer med sån här pinne. Och sen sätter man på en sån här. En sån här grej sätter man på den här pinnen. Och sen så, nu ska vi se. Hallå, oj, fuck. Ja, fuck, jag får inte lite den ordentligt nu. Men ser ni? Och så ska man då ta den här och så snurra i örat. Alltså, jo, spännande. Så den här kan jag också testa i nästa video. Men fy fan vad vidrigt dock att jag gör det på film. Tänk om det kommer ut massa så här öronvax och sånt. Men det vill jag ju typ, det hade varit så kul. Men ja, så att den testar vi. Nu har vi någon sån här platta. Och det här är också till en sån här alltså kola eller någonting om jag inte minns fel. Så att man kan stänga för den också. Och den här skulle vi också kunna testa då kanske och se. Sista grejen i den här påsen är det här halsbandet. Så det är med liksom massa bling bling. Och så är det sånt här öga. Jag tror att det här är typ en choker nästan. Eller bara ett halsband. Ja, så. Mm, det var ändå fint, men det känns ju väldigt plastigt, men väldigt, väldigt fint dock. Okej, nu är vi inne på nästa påse. Vi har ett till halsband, och det här är ett pärlhalsband. Ja, ja, just det, med ett J på. Så att, ja, det är ett litet J. Så att den här sätter man liksom så, och sen så. Ser ni? Mm. Okej. Ja, åh gud, det här är ett till halsband. Med en litet, alltså, körsbär. Så söt! Och jag köpte även matchande örhängen till den. Så att det är med lite körsbär. Så. Körsbär, varför säger jag körsbär? Heter det inte körsbär? Jag tror det. Ah, ja. Åh, så cute! Jag har även köpt en ny hårborste. Jag gillar ju såna här Tangle Teasers. Och det här är väl någon
liknande variant. Mina jag har nu har jag haft väldigt länge. Och jag tycker typ att det känns lite äckligt. Och jag är jättedålig på att alltså, tvätta dem. Jag vet ju att man kan tvätta dem, men jag orkar inte göra det. Så att jag köper nya hårborstar bara istället. Okej, nu har vi ett jävla gäng här med mobilskal. För att jag har en ny mobil och jag kände att jag vill ha något så här roligt skal. Och då hittade jag massa skojiga skal. Så att här kommer en liten skalhal. Vi kan börja med det här. Det är bara ett svart. Där det står J.O då för Josefin Ottosson. Nästa är det här bara babyrosa. Jättefint och det här var väldigt så här nice bara. Ja. Vi har ett till svart. Men det här har lite så här ormar på. Ser ni? Tada. Sen har vi ytterligare ett mobilskal med ormar på. Men lite annorlunda ormar. Ja. Åh, alltså det här är så fint. Ser ni? Det är så här typ pastell, lite så här pastelligt med så här blommor på. Ja, alltså väldigt, väldigt fint. Nästa är det här. Det är ett genomskinligt med massa plusmunnar på. Och det står någonting som jag inte riktigt ser. Pausa och läs om ni vill eller orkar. För jag orkar inte. Vi har ett till med massa pussmunnar på. Och det här är rött, liksom hela skalet. Och så tyckte det var så här väldigt, väldigt fint. Så, mm. Nu till det sista är ett spegelskal. Så att man kan liksom, man får ha en spegel alltid på sig. Är sjukt bra. Jag brukar annars använda mobilkameran. Men det är mycket bättre att ha en riktig spegel. Och Johanna brukar alltid ha ett sånt här skal. Så det är hon som har fått mig nu att köpa ett själv. Men det sitter en sån här lapp på den. Och sen är det typ jätterepigt. Men ja, jag vet inte. Jag hoppas att den här klisterlappen går bort. Att det inte blir något så här fult av den. Men det här ska väl gå bort. Men jag får fixa med det sen. Men ja, men jättenöjd. Nu är vi inne på den fjärde och sista påsen. Det är en hel del grejer kan jag säga. Vi kan börja med den här saken. Som man kan göra heatless curls. Jag har aldrig testat det. Men jag tänkte att det kan vara kul att testa. Så en sån. Jag köpte även en ormtatuering, en fake tatuering. För att jag funderade på att sätta typ en sån här orm på min vänstra, framme på smalbenet ner mot foten. Så då tänkte jag att jag skulle testa, sätta dit en fake tatuering och se vad jag tycker. Så, mm. Vi har en kylmask. Och den här lägger man typ i kylen, antar jag. För att annars lär den ju frysa och bli stenhård. Och så är det liksom en kylande ansiktsmask. Den här kan vi också testa i del 2-videon. Vi har ett mobilstativ. Och det här kan man ju då, alltså jag kommer aldrig använda det här tror jag. Men det är i alla fall som man kan sätta på kanske sängen, alltså typ sänggaveln eller någonting. Och så kan man så här dra fram den här, få, alltså använda mobilen som en tv och sätta på och kolla på någon serie eller någonting i sängen. Eller sätta den här någon annanstans och dra fram den. Har aldrig någonsin känt att jag har behövt en sån här i hela mitt liv. Så ingen aning om varför jag beställde den. Men ja. Vi har en hårskrapa. Den här ska typ ta bort hundhår och sånt. Så att jag kan liksom så här dra den här i soffan och så ska det komma med hår. Mm, spännande att se hur den funkar. Vi har en liten lampa. Och den här kan man väl typ sätta på typ, kanske en, alltså om jag typ sitter och läser en bok i sängen så kan jag typ sätta den här på boken så ska lampan lysa på boken. Ja, en liten minilampa i alla fall. Vi har en skodeo, eller skodeos. Det här är små bollar som man kan lägga i skorna när man inte använder dem för att de ska lukta gott. De här luktar väldigt, väldigt fräscht ska jag säga. Vi har en sån här tång så att man kan göra hål i typ bälten och sånt där. För att jag har massa bälten som är typ för stora som jag bara inte har orkat ta tag i att köpa en sån här tång. Men nu har jag äntligen gjort det. Vi har någonting jättekostigt. Absolut ingen aning om vad det här är. Så att jag måste kolla upp det nu. Aha! Den här är för isbitar. Så att man kan göra liksom en stor isbit. Hmm, nice. Då har vi en träningsgrej. Alltså det här är från min matta. För att min matta luddar av sig massor. Och det här är liksom, den har, man ska sätta ihop den här då. Och så jag tror att man typ kan stå på den. Och så ska man ta de här handtagen. Och liksom, ja, för då är det lite så här motstånd då i det här bandet. Ja, den, ja. Jag vet inte fan om det här var någon höjdare. Men ja, en sån i alla fall. Den här lilla skiten är en borste för att ta bort typ hår och sånt här från hårborsten. Så man kan liksom skrapa för att få med sig
hår. Ni vet när det fastnar så här hår i hårborsten och sånt. Vi har en sån här liten klump som man kan sätta på bordet eller någonstans vart man nu vill ha den här. För att ha sina laddare. Så att om till exempel jag vill ha på mitt sängbord bredvid sängen. Så att när jag har typ pillat min telefon på kvällen eller någonting. Och så ska jag sätta den på laddning. Att jag inte behöver typ resa mig upp och gå och sträcka mig efter laddaren. Utan att den liksom alltid ligger här. Så att den ligger där den ska så man lätt når den. Vi har den här grejen. Och den här ska man typ lägga på ögat. När man lägger mascara för att inte få mascara och sånt utanför. Men grejen är den bara att jag använder aldrig mascara. Så jag vet inte varför jag har köpt den här. Och det här är nog någon liten sån här piggar för att man efter man har lagt mascara då kan så här sära på fransarna, I guess. Men det är en bra produkt. Här hörni, ser ni vad det här är? Det är små liksom borstar. Och det här är rengöring för hålen på mobiltelefonen. Typ laddhålet och sånt som man kan rengöra där helt enkelt. Vi har en fake septum piercing. Jag har ju... Ja, så jag vet inte varför jag köpte den här. Det här är jättekonstigt. Jag måste typ ha trott att det var en riktig septum piercing eller något. Det här var jättekonstigt. För jag har ju dessutom massor med fake septums. Så det här, någonting har ju blivit fel här. Vi har nipple covers. Alltid bra att ha. Det här hörni är hårborttagningsmedel, grej typ. För kläder som man lägger i tvättmaskinen när man tvättar dem. För att jag kan ibland tvätta kläder. Och sen är det fortfarande så här hundhår och grejer på dem efter tvätten. Så att det här lägger man då i tvätten när man tvättar kläderna så ska det ta bort hår. Så det blir spännande att testa och se. Det här hörni är en tandkrämstubspress typ. Eller alltså man kan väl sätta det på andra tuber och sånt också. Om ni vet att man ska så här klämma ur det sista och så typ är det jättetrögt att få ut det sista. Då sätter man på den här för den här ska liksom då pressa ut sista tandkrämen till exempel. Så ja, aldrig varit behov av en sån här innan. Men... vem vet? Ohoho! Okej, det här är någonting jag behövt länge. Det här hörni är en kulhållare till piercingar. Till exempel liksom min septum. När jag har så här långa naglar till exempel, då kan inte jag byta piercing för att jag lyckas liksom inte komma åt den att ta bort eller sätta på kulan. Ta bort kan jag, men inte sätta på kulan, det är skitsvårt. Så det här är väldigt välbehövligt. Vi har en till träningsgrej. Så jag orkar typ inte riktigt visa helt nu. Men det är, man kan till exempel sätta den här då runt foten. Och sen sätter man fast då den här på andra benet. Så att man kan så här. Jag kan lägga in bilder för att jag pallar inte förklara. Men jag tänkte att det var lite kul att ha typ så här lite träningsgrej hemma. Så att man kan träna hemma. Nu till det absolut sista för den här videon. Det här är en nackkudde, alltså stödskudde. Och jag vet inte varför jag har köpt den här. Jag vet inte om jag tänkte typ ha den när jag flyger eller så. Den var ganska skön. Men för jag har aldrig någonsin typ ägt en nackkudde innan för jag använde inte det. Så jag vet inte varför jag har köpt den här. Eller om den bara har råkat hamna i min varukorg eller någonting. Men en jävla nackkudde. Alltså what the fuck. Jag vet liksom inte. Jag fattar ingenting. Men i alla fall så. Den här äger jag nu. Så. Och det var allting då för min temahaul. Jättekul, alltså många av grejerna har jag glömt bort att jag ens liksom har köpt. Många av de här grejerna kommer jag säkert inte använda. Men många grejer är jag också sjukt taggad på nu att testa. Så att det blir väldigt, väldigt roligt. Så jag hoppas att ni har tyckt om att kolla på den här videon. I så fall får ni jättegärna lämna en like och glöm som sagt inte att kommentera. Och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.